Lars Marklund, berätta om gårdagens seger. Ja, men en rolig seger. Jag tycker vi gör faktiskt en bra match igår, sett över snudd på 60 minuter, så det är vi nöjda med. Vi ser Timrå som nästan kanske gjorde sin bästa match hittills i matchserien. Vad är orsaken till det? Ja, men jag tyckte vi hade ganska bra koll, bra passningsspel. Fick kontroll där. Vi hade bra attack. Sen hade vi väl lite grann kanske missflyt med studsarna mot. Det kan man väl säga. Men sett över 60 minuter så gör vi en bra insats. Det var ganska svårt att undvika publikens stöd igår. Det nästan så att det ekar fortfarande. Vad har du att säga om stödet? Ja, men det var också den bästa för i år, tror jag. Det var ett ruggigt tryck. Så det är vi jätteglada för, alla fans som är här och ställer upp för oss. Och imorgon väntar ett avgörande. Det är vinna eller försvinna. Vad ska man göra för att vinna och ta sig till semifinal? Det enkla svaret är att göra mer mål än motståndarna. Men det krävs ju ett hårt jobb, det vet vi. Och vi har väl gjort ganska bra insatser nere i Örebro sett över vintern här. Så att det är bara att fortsätta på inslagna linjen där. Och det ryktas om att det blir ett fullsatt borta sektion imorgon. Hur viktigt kommer det stödet att vara? Ja, men det är som alltid. Allt stöd man får i ryggen, det känns skönt. Och det vill man ha med sig, alltid. Tack så jättemycket och stort lycka till imorgon. Tack så mycket.